Nu ska vi titta närmare på vad som händer med kroppen vid en acidos och skälet till att syrabas är så hårt reglerat. I samband med att vätejonskoncentrationen fortsätter stiga och de initiala buffringarna med bikarbonat kolsyra har överväldigats, så initierar kroppen en process för ytterligare buffring där det sker ett jonbyte. Att vätejoner går in intracellulärt där de buffras utav proteiner och fosfater. För att upprätthålla elektroneutralitet över cellmembranen så sker det genom att kalium, som är annars en intracellulär jon, utsöndras och hamnar i blod och i interstitiet där kaliumhalten stiger. En direkt konsekvens utav acidos blir alltså hyperkalemi. Om det här fortgår över längre tid så har kroppen skyddsmekanismer där njurarna utsöndrar kalium i urin. Vilket innebär att om den här acidosen reverseras och kalium börjar gå tillbaks intracellulärt så finns det ett deficit i hela kroppen. Det här är skälet till att kalium är så viktig del av behandlingen vid diabetisk ketoacidos. Det vill säga att hyperkalemin kan leda till en potentiell kaliumförlust. En annan viktig jon som regleras mycket hårt är kalcium. Och här ritar jag ett litet nystan som ska representera en albuminmolekyl. Och kroppen reglerar kalcium genom i huvudsak genom att binda kalcium till albumin. Men detta är väldigt pH-beroende, så att vätejoner kan göra att albumin släpper på kalcium. Och detta får som effekt att vid acidos stiger kalcium och vi får en hyperkalcemi. Ett annat protein som också påverkas väldigt tydligt utav vätejonskoncentrationen som vi redan har diskuterat, det är hemoglobin. Och det visar sig genom dissociationskurvan. Vi säger att kurvan förskjuts åt höger. Det vill säga för varje givet syrgastryck så kommer saturationen av hemoglobin att falla. Det här är fysiologiskt i det korta loppet, men om det är en utdragen acidos så kommer kroppen att kompensera detta efter ett par timmar genom att öka halten utav ett ämne som heter 2,3-DPG, vilket är en skyddsmekanism för att upprätthålla syrgasleveransen. De här förändringarna av jonkoncentrationer tillsammans med otal andra direkt påverkan på organsystem leder till en serie symptom vid acidos. När man har en måttlig acidos när pH är fortfarande är över 7,2 så reagerar hjärt-kärlsystemet med en arteriell vasodilatation. Men blodtrycket kan kompenseras utav att sympaticus aktiveras. Vilket ger både takykardi och vasokonstriktion. Acidosen leder också till ett påverkat allmäntillstånd och illabefinnande och ofta illamående och kräkningar. Samtidigt som man kan bli trött och konfusorisk. Och om det är en respiratorisk acidos kan den ökade koldioxidhalten få kärlen i hjärnan att dilatera, vilket kan leda till huvudvärk. Kroppen försöker i vilket fall kompensera för acidosen genom kraftigt ökad andning, kusmal andning. Om den här processen fortsätter och det utvecklas en kraftig acidos med ett pH som går under 7,2 så blir symptomen allt mer allvarliga, framförallt effekterna på hjärt-kärlsystemet. Patienterna blir allt mer vasoplega samtidigt som hjärtats kontraktilitet sjunker. Och den ökade kaliumnivåerna gör att hjärtat blir allt mer arytmibenäget. Samtidigt som hjärt-kärlsystemet blir allt mindre effektiv blir kroppen allt mer resistent mot katekolaminer.
Och det här innefattar många av de drogerna, adrenalin, noradrenalin, som vi använder för att behandla sviktande cirkulation. Allmäntillståndet blir också allt mer påverkat och till slut kan man glida in i medvetslöshet. Hur lågt pH som är förenligt med liv beror på genesen, där en respiratorisk acidos kan gå lägre och fortfarande överleva. Men någonstans kring ett pH på 6,7-6,8 så är man mycket allvarligt sjuk.